ちょっとね。Kommer och putta tillbaka den här. Tack kan hålla. Du måste ju putta tillbaka den här. Det går idiot, men man står i närheten. Du står och puttar bilen! Du ska se när den slutar puttas. Är det... Ja men det är idiot, det är klart jag står så den blockerar mig som inte kan putta. Nej, du kommer i huvudet.